Tjena! I den här videon så kommer vi gå igenom hur mitt februari på Avanza har gått. Hur mina aktier och fonder har gått. Hur mycket pengar jag har satt in. Q4-rapporterna kommer vi också gå igenom vad jag tyckte om dem i bland annat Plaid, Sinch, Hexatronic och Castellum. Vad som har hänt på börsen under februari månad. Men också vad jag har lärt mig utav den här otroligt skakiga månaden som vi har fått vara med om. Så plocka fram en delikat kopp kaffe och sen så kör vi igång den här videon. Om det är så att du inte har Avanza så är det ju så att när du är kund på Avanza så ger de dig en fri översikt varje månad med hur det har gått för dina sparpengar helt enkelt. Och är det så att du inte har konto på Avanza så registrera dig på min länk här nedanför så kan du handla aktier upp till 50 000 kronor får du inga avgifter på aktier och fonder faktiskt för den delen. Nu kör vi! Så, då är vi inne i Avanza-appen här nu. Ska vi gå in på min ekonomi, analys, min månad. Hur gick ditt februari? Visa min månad. Ditt totala värde minskade med 125 560 kronor. Yes, kul! Are you gonna miss your mom? No. No? Oh, don't cry, are you? Den här har vi ju sett ett par gånger. Det har ju varit en ganska fin trend neråt här nu. Så ja, det är kul att leva. Insättningar 2000 kronor och utveckling minus 127 000 kronor. Utdelningar fick jag 149 kronor. Ja, skönt. Tror det eller ej så gick det faktiskt lite bättre än månaden innan. I januari så gick jag ju back minus 155 000 kronor så att det går ju åt rätt håll i alla fall. Men då hade jag lite pengar som jag satte in. Så vi får hoppas att vi hittar lite fler kassakronor och kunna sätta in och köpa fler aktier för under året. Så här gick det för dig jämfört med snittet på Avanza. Minus 10,9%. Snittavansianen minus 3. OMXS30 minus 6,8. Som jag pratat om tidigare så de som har lite amerikanskt i sin portfölj har det nog gått lite bättre för. Det brukar ju vara så ifall USA går bättre och svenska kronan har gått ner lite, amerikanska dollarn har gått upp lite. Ja, då får du ju en annan utveckling där åt det positivare hållet. Tittar vi på de olika aktierna så ser vi att Nepa gick bäst med hela 900 spänn plus. Inte så mycket att hurra för när vi tittar på nedsidan. Där vi har Plaid, Sinch och Scientec. Som står för minus 50 000 kronor, minus 18 000 kronor, minus 18 000 kronor. Inte så mycket att hurra för. Men jag kommer gå in på rapporterna där snart. Som alltid så gick det upp och ner för dig under månaden. 25 februari på löningen, då var det plus 35 000 kronor. Det var ju kul att se. Men den 17 februari minus 63 000 kronor. Och jag tror att det var rapportdag för antingen Plaid eller Sinch. Och Niklas lilla översikt här som han ger oss, ja det handlar ju mycket om då att Rysslands invasion av Ukraina har ju gjort så att det har spridit sig mycket oro på börsen. Jag kan tänka mig att den här videon inte får lika mycket visningar som mina tidigare videos. Och det är ju just det, ifall det är så att du kollar på den här videon så är det ju så att du ligger i framkant. För väldigt många, de lämnar börsen nu, de vill helst inte titta, de loggar ut och det är väl bra att inte göra det. Men det är väldigt få som faktiskt vågar gå in på börsen just nu när det har gått ner så pass mycket. Men nu är det ju faktiskt dags att börja investera ifall det är så att du är nyfiken på att sätta igång så är det faktiskt ett guldläge. Det här kriget kommer att gå över en dag. Förhoppningsvis så snart som möjligt så att vi slipper allt det här eländet. Och då kommer folk bli mycket mer optimistiska till börsen och folk kommer våga investera vilket kommer att pressa upp priserna igen. Men nu så har det kommit ner till rimligare nivåer. Jag säger inte att det är billigt på börsen idag. Men det är så att det har kommit ner till absolut helt klart mer attraktiva nivåer att investera på. Vad är det då som har hänt under februari månad på börsen? Många företag har ju rapporterat sina Q4, vilket betyder att man rapporterar alltså hur det har gått för det sista kvartalet under året. Och då har man ju också levererat en årsrapport, alltså man visar hur det har gått för hela 2021. Och däribland så har ju bland annat mina största innehav som det var tidigare innan nedgångarna har ju varit då Plaid, Sinch. De två har ju varit riktiga bjässar i min portfölj. Och Plaid och Sinch, de togs inte emot så positivt på sina rapporter, vilket har påverkat min portfölj ganska negativt under februari månad.
Det har gått ner väldigt mycket i januari, februari. Jag har aldrig varit med om att det har gått ner så här mycket i min portfölj någonsin. Sen inte nog med det. Vi hade ju ganska bra rapporter om man tittar på börsen generellt. Inte bara i Sverige utan också i USA så har vi haft väldigt bra rapporter faktiskt. Där företagen fortsätter att växa och tjäna mer pengar. Men sen nu när vi har fått det här kriget mellan Ryssland och Ukraina. Då är det så att det har framkallat en väldigt stor oro. Men också slå på inflation, att vi har en väldigt hög inflation. Det gör att folk är rädda. Och då gör folk så att man säljer av sina aktier eller fonder. Man går ut ifrån börsen. Man vill trygga upp sina pengar helt enkelt. Nu hoppar vi in på Q4-rapporterna. Tittar vi då på vilka rapporter som jag har hållit ett öga på så är det ju de olika bolagen som jag har. Så om vi börjar med det första bolaget, vilket är Sinch, som rapporterade sin Q4. Fick inte så himla bra mottagande på börsen. Rapporten gav... Många blev väldigt oroliga. Den andra rapporten i rad nu som har gett som har fått ett svagt mottagande på börsen. Och vad var det då som fick Sinch att gå ner? Jo, det var nämligen att man inte visade upp en lika hög organisk tillväxt som man brukar göra normalt sett. Högre kostnader och sånt. Vad jag ser i rapporten det är att man gör en rekordomsättning, man gör vinst fortfarande, man är lönsamma men man har stött på några problem på vägen. Och när jag först läste den, då blev jag lite besviken faktiskt. Och när jag började läsa på så blev jag lite orolig och funderade på om jag skulle sälja. Nu så har jag ändrat min åsikt, jag sitter lugnt kvar i båten. Men det var jäkligt tufft under februari månad där jag fick se min originalinvestering som, jag hade väl legat drygt 200% plus i avkastning till att helt raderas ut. Så att jag låg plus minus noll. Alltså det var helt galet att se det. Nu ligger jag plus kanske 20% igen. Men jag ligger kvar, jag tror på Sinch som bolag. Det har varit väldigt högt värderat och det jag har lärt mig från den läxan som jag har lärt mig, det är att man kanske ska ta hem lite vinst då och då. Även ifall man har aktier som har gått väldigt bra och man fortsätter att tro på dem, så kan det vara sunt att skala av lite grann. Att plocka hem lite vinst för att vara trygg och ändå säkra hem lite utav investeringen. Men jag har ju inte gjort det utan jag ligger kvar nu med Sinch och jag hoppas att nästa rapport kommer att leverera. Men vi får se, innan rapporten kanske jag skalar av lite. Who knows? Men jag har inte sålt någonting än. Nästa bolag som har rapporterat det är Plaid. Bra rapport tyckte jag, men marknaden misstolkade lite på grund av den dåliga svenska tillväxten. Som man kom ut och kompletterade med att säga, jo men det här är ju lite någonting som vi har guidat för innan. Det är ju nämligen så att Plaid visade upp då att i Sverige så växer man inte lika mycket som man har gjort tidigare. Och det var för att i förra rapporten, då var det ju så att man fick väldigt mycket order eftersom att det rådde komponentbrist i världen. Så var det ju så att vissa grossister och sånt köpte in väldigt mycket produkter ifrån Plaid. Vilket har gjort att det blir ganska skev jämförelse här nu. Så det ser inte ut som att Plaid växer lika mycket ifall man tittar på förra kvartalet. Tittar man på de andra länderna som Plaid har gått ut i, till exempel Norge, Finland och Holland och sånt, så ser man att de tuffar på. Och är det så att det fortsätter lika bra i till exempel Holland och andra länder som det har gått i Norge och att det överförs även till Finland, så kan det bli en riktigt trevlig investering på sikt. Men väldigt högt värderat, så ta det lugnt ifall det är så att du är sugen på att köpa Plaid. Ganska dyr enligt mig. Castellum, bra rapport tyckte jag. Har ganska rimlig värdering. Vi ser också att Rutger, vd, den nya vdn, han har gått in och köpt fler aktier. Trevlig investering tycker jag, som jag har även tagit in i min Spara Cash bolagsportfölj. Så den kommer jag att behålla väldigt länge. Hexatronic är också ett innehav som har blivit väldigt stort i min portfölj. Jag tyckte att de kom med en bra rapport. Höjde upp sina marginalmål, alltså det betyder att de säger att de kommer vara mer lönsamma framöver. Helt galen tillväxt, de växer ju som aldrig förr. Men tyvärr så kom rapporten in samma dag som invasionen mot Ukraina. Så det har inte varit så muntert att se dess aktiekurs under året. Och om vi nu går vidare då, vad har vi att se framför oss? Vad tror vi om börsen i framtiden? Under det här året så kan det, som jag sagt tidigare, säkert bli väldigt skakigt. Det som marknaden, alltså börsen, går att fundera på nu, det är vad är det som händer framöver sett? Alltså kommer det att bli värre, det här Ryssland-Ukraina-kriget? Kommer det att sprida sig till fler länder? Kommer Ryssland att vilja gå in i fler länder? Det vet man inte. Förhoppningsvis
så nöjer de sig där. Men man ska inte hoppas allt för mycket. Och sen det här med inflation och räntor och sånt. Ja, förhoppningsvis så kommer de att behålla räntorna låga. Det är någonting som vi tror nu, eftersom att det är ganska oroligt i världen, så kanske man inte vill chockhöja räntorna. Utan man kommer behålla räntorna ganska låga ifall det är så att det blir oroligt i världen med krig och sådana grejer. Jag tror det kommer vara skakigt i några månader framöver, men sen tror jag att börsen kommer att rekulera upp till slutet av året. Förhoppningsvis så är det ju så att kriget inte håller på för länge, men det kommer ju fortsättningsvis vara väldigt dramatiskt och tragiskt det som händer i Ukraina just nu. Jag kommer att fortsätta spara, kanske inte lika aggressivt, men jag kommer att fortsätta investera mina pengar under det här året. Det är nu som det är viktigt att fortsätta spara, eftersom att du köper in dig på lägre nivåer. När börsen har slaktats, det är då som det är som absolut mest intressant att gå in och köpa mer. Titta på företag som fortfarande överlever och kommer överleva i 10 år till minst, som fortsätter att öka sin omsättning, fortsätter att göra vinst. Titta på dem, kolla på deras värderingar, vad är de värderade till? Där kan du hitta guldkorn. Gå inte all in, utan dutta in dig som jag brukar säga. Spara varje månad, köp fonder, köp aktier. Och är det så att du inte vet vad du ska köpa, köp en bred globalfond, bred Sverigefond. Det räcker gott och väl, och akta dig för höga avgifter. För att summera, jag har givetvis inte sålt någonting under den här månaden. Jag har fortsatt att spara som vanligt. Jag har köpt lite mer Investor och jag har köpt lite mer Castellum. Och jag kommer fortsätta att investera hela året ut. Hur reagerade du under februari? Vad har du köpt? Vad har du sålt? Har du legat still? Jag vill veta exakt vad du har gjort. Gilla videon och kommentera jättegärna med vad du har gjort under månaden. För dig som är intresserad så kan du också bli medlem på kanalen. Genom att bli medlem, som du ser här nedanför i den här knappen, du kan klicka på den, så får du se vad du får ta del utav. Men bland annat så är det att du får vara med i vår privata Discord-kanal. Du får också direktkontakt med mig ifall det är så att du vill ställa frågor. Du får sådana här sjuka emojis här nedanför i kommentarsfältet. Men du får också ta del utav mina meddelanden som jag lägger på den här Members Only-delen här på YouTube. Där jag delar med mig utav ifall jag har köpt några fler aktier, om jag har sålt några aktier. Jag la nyligen ut en liten teaser till varför jag tycker det är intressant att kanske köpa in sig i Avanzias aktier. En liten mini-analys. Sådana goda delar, det får du ta del av ifall det är så att du vill stötta kanalen. Och om du gör det så är jag jättetacksam. Oavsett vad du gör så är jag väldigt tacksam för att du kollar på mina videos i dessa tider. Där det är tufft. Inte bara för dig utan även för mig. Hoppas att du gillade den här videon och jag hoppas att vi ses i nästa. Tack så mycket, ha det så gött, ciao!